Hallå för Anna. Hej. Prata med förstvätt. Idag har jag en Bernie som är en åsna och det är Lollo som är en shetlandsponny. Jag har gått lite i åsentankar. Vad ska jag tänka på? Åsnor är ju flockdjur. Ja. Han har ju med sig sin hästkompis där, så du måste ha minst en. Och antingen helst flera åsnor eller andra hästar. För då kan de liksom prata bra med varandra och sådär. En sak till som är extra viktig, det är att de kan ha lungmask. Det verkar inte vara någon mask på den där nu, tror jag. Kommer masken ut ur avföringen eller kommer den då ur liksom... Var kommer den nu då? Någonstans. Den kommer... Den finns i lungorna och sen hostar de upp dem ibland. Fast det gör åsnor inte så ofta. Men sen svälts det ner, så den kommer ut med avföringen. Tackar så hjärtligt och nu ska jag faktiskt missa de här. Skrankra, hej hej, hej hej. Idag är det något fantastiskt roligt. Jag har nämligen besök utav två sköningar. Det här ska bli en spännande dag i åsnans tecken. Haha! Bra rykt där, bra rykt. Det finaste med de här två små rackarna det är att de är ett radarpar. De är bästa kompisar och det går inte att skilja på dem. Och det är faktiskt så när man skaffar såna här djur, eller skaffar hästar och hundar. Och djur gillar faktiskt att ha någon att vara med. Och det är viktigt tycker jag. Så skaffa alltid två. Vad fan? Nej, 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 nej! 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 Nej, men dra mig på Tristan. Hoppet ihop, vilken glad, gammal, härlig gubbe den där Anders Bagge. 51 år tydligen fyllda. Och här visar han olika steg av slag framför både åsnan Bernie och hästen Lollo. Men han är nog lycklig. Och varför han är? Jo, han är ju härlig ambassadör för just First Vet. Helvete! Nu efter jag har ryktat dem så får de lite gött i gött i gött. Nu ska jag ta dem på en liten walk och så ska de få testa om de vill bada. Kom då, älsklingar. Så här skulle jag kunna ha det varenda dag och ut och gå med er. Perfekt, tycker jag. Kom då. Ska du gå och bada lite? Ska ni bada? Kom då, Donkey Konki. Ska du inte bada lite då? Ja, vi struntar ju bada helt enkelt. Men gud, så underbart. Så här ligger det till, förstår ni. Jag vet inte om jag kan... utan er två. Jag tror faktiskt att ni får flytta hit. Ja, så får det bli faktiskt. Eller hur, Bernie? Är inte djur det bästa som finns? Och har ni aldrig haft ett djur så ska ni skaffa ett. Ladda ner First Vet redan idag.